Ja, kära vänner, är det inte fantastiskt så säg. Det får man nästan tycka. Alltså. Oj, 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 oj. Får vi ta och ändra på det här lite, tror jag, va? Typ sådär eller sådär kanske. Ja, något sånt där. Ja, det skulle man ha kollat innan naturligtvis. Men det var inte det enda som hände innan, så här är en omtagning på kort tid. Ja, det är fantastiskt. Det är helt fantastiskt. Det är piglördag. I Moder Sveas sköte, höll jag på att säga, men det är väl nästan det man kan säga. Mm. Det går så där för den djupa staten. Vi befinner oss i det största, mest omfattande, djupgående folkbildningsprojektet på planetens historia, eller under planetens historia kanske det heter då. Ja, det kan ju vara något att minnas. Det är baserat på en amerikansk stingoperation. Den amerikanska stingoperationen är koordinerad. Man samverkar strategiskt med en rad andra parter som anser att den djupa statens exploatering av deras respektive länder har pågått alldeles, alldeles för länge. Det är speciellt alltså. Kära vänner, vi skriver den 2 november 2022. Då är det som sagt i piglördag och det är dags för ett onsdagsmys. Ja, det är ju lite speciellt och ni ska som vanligt ha det största av tack för går på Swish och Patreon. Ett stort tack för att ni fördjupar er på karlnorberg.se. Och ett stort tack för att ni hakar på Telegramtjänsten samt följer, underbloggar och delar den här Free People's Movement som har försetts med lite extra finesser under dagen här nu. Ja, det där är ju bra nu alltså. Det är bra om det här kommer in och folk får en uppfattning. Det är mycket som konvergerar. Det är ju det alltså. Det går ihop. Alltså som fan helt enkelt, och ovanpå den här historien i Sverige så finns det ju ett rättssystem alltså, och justitieministern utlovar historisk satsning på rättsväsendet i det här, och ja, de utlovar en höjning av rättsväsendets anslag med nästan 5 miljarder alltså inför den kommande treårsperioden och kallar det för en historisk satsning. Och jag vet inte, folk vill inte gå och polisanmäla och sådana här grejer, så man lovar att det ska bli mer poliser. Folk är rädda för polisen alltså. Och vad som ska hända om dem. Och för det är väl så att det är skyddet för medborgarna, det utgörs av till exempel, det är ju rättsväsendet alltså. Ja, jag vet inte. Det där är ju jättekonstigt alltså. Och ökat anslag till Säkerhetspolisen, denna hedervärda myndighet alltså. Åklagarmyndigheten och Ekobrottsmyndigheten. Dessa enorma framgångsinstanser alltså. De behöver mer pengar. Ja, det kanske är så, men sett till den institutionaliserade korruptionens förekomst, så ja, jag vet inte om där är liksom själva klämpunkten på skon alltså. Men det är möjligt, det är möjligt, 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 möjligt. Jag vet ju inte det. Och justitieminister Gunnar Strömmer alltså, ja, han pekar bland annat på vikten av att Säpo ska kunna fullgöra sina uppgifter, att åklagarmyndigheten behöver rekrytera långsiktigt och uthålligt för att kunna hantera den växande uppgiften. Okej. Säpo ska kunna fullgöra sina uppgifter. Hur har anslagsframställan sett ut hittills då, undrar i vän av ordning. Om man nu inte har kunnat fullgöra sina uppgifter. Verkar ju vara något konstigt. The enemy within, eller nej? Inte? Nej. Det där vet man ju inte alltså. Ja.
Och detsamma gäller alltså Ekobrottsmyndigheten, då de också anses vara en viktig pusselbit i kampen mot den organiserade brottsligheten. Och frågan är ju då den här institutionaliserade korruptionen och det här med förekomsten av den djupa staten. Hur kommer det in i det här sammanhanget egentligen? Mm. Det är som sagt mycket märkligt alltså i den delen. Och vem är det egentligen som bestämmer här nu? Ja, det där är konstigt alltså. Det där är konstigt. Och även Sveriges domstolar och kriminalvården får anslagsansökningar alltså. Och ja, man ska ju öka antalet poliser dramatiskt naturligtvis det här. Och det kan man ju tycka vad man vill om sådär alltså. Mm. På tal om den här djupa staten så har det visst varit val i Israel. På något vis. Och Benjamin Netanyahu är på väg in på banan igen här. Mm. Vad hade han egentligen att säga om Mellanösterns enda demokrati? Han var inte så mycket demokrati kanske. Mm. Han var ju inte det. Det var bara, det var någon part som hade bestämt det hela tiden som han uttryckte det. Han kanske vet. Han borde ju veta i alla fall. Det borde han ju göra. Kan man tycka. Mm. Och han har väl fattat hur historien har sett ut. Alltså han och han Rivlin där. De kan ju lite historia. Alltså de är inte historielösa på det sättet. Inga svenskar liksom. Nej. Nej. Det där är ju konstigt. Man får ju nästan känslan av att det här är koordinerat, planerat. Strategiskt planerat på något vis. Mm. Tänk att det var ThyssenKrupp, ubåten, ubåtsaffären. Mm. Det där BSEC alltså. Mm. Hur var det med det? Hur var det med det? Mm. Vad hade de köpt någon kärnteknologi någonstans ifrån? Jag vet inte. Mm. Jag tror de gjorde det faktiskt. Sådär och... Och en så att säga verksamhet som har kunnat användas i den här koordinerade samverkan, det har ju varit det här med covid-19. Mm. Det har det ju varit. Ja. Och nu stänger man alltså en monteringsfabrik, eller i alla fall en vecka då, i Kina. Och det är lanseringen av en Apple-modell där, iPhone 14, som går i stå då. Det kanske jämbar. Samtidigt befinner sig väl Apple där i olika konstiga situationer. Alltså. Inte bara att de alltid har tvister med Ericsson angående det här. För de har ett beroende av Ericsson då. Mm. De har ju det. Mm. Och det är de här licenserna hela jävla tiden. Alltså. Ja. Mm. Men nu har i alla fall den här fabriken stängt då, ja. Mm. Och de har, är det inte de som har Apple som har tjafsar om det här med Twitter alltså. Mm. De var på Amazon där och tyckte någonting om det där. Men Amazon, är inte det väldigt intimt sammankopplat med, ja, jag vet inte. Det finns ju något som heter Amazon Web Service AWS, alltså AWS. Om ni söker på AWS på bloggen så hittar ni ju det där alltså. Mm. Man kan ju säga, det syns ju den på AWS hemsida. Mm. De sitter ju ihop där med det Ericsson-företaget också, ja. Det är ju väldigt konstigt, det här verkar ju liksom så. Det är ju märkligt att ingen har sagt något. Vad tänkte man? Det här måste ju svenska politiker ha tänkt på. Eller så har de inte kanske tänkt på det så mycket då. Och ja, men fiffigt sätt att använda det på. Samtidigt får man ju tänka sig så här nu. Alltså. Om man ska komma åt de här läkemedelsföretagen, för de har ju hållit på en hel del alltså. Mm. Ja. Och om det är vinstmaximering så får man nästan förutsätta att det är ju det där med utbud och efterfrågan. Mm. Det gäller alltså att skapa någon form av upplevt efterfrågeöverskott. Alltså. Mm.
Eller utbudsunderskott hela tiden. Det är ju liksom de grundläggande incitamenten för det där. Mm. För att kunna gynna sig själv. Det är lite skevt det där faktiskt. Ja. Man måste skapa brist alltså. I det här. Ja. Eller också kan man ju se till att de här sjukdomarna till exempel sprider sig och sånt alltså. Man kan ja, fixa maten, fixa kosttillskotten och så vidare. Det skulle kunna vara ett sätt. Mm. Ja, det är ju lite udda helt enkelt. Och ja, det här med att brottsligheten är systemhotande. Det, ett sånt system, det verkar ju inte så där jättebra alltså. Nej. Till exempel är det så här nu också i anledning av det här ökade anslaget till rättsväsendet. Alltså, så, ja, en tystnadskultur breder ut sig som gör att människor inte vågar prata med polis och åklagare, står det i Omni. Så då gör man mer, skaffar man mer poliser alltså. Mm, och mer pengar till åklagarna så får folk förtroende för dem. Eller? Är det förtroendeskap? Vad menar de? Mm. Det verkar ju som de pysslar med fel saker. Men det, jag kanske uppfattar det lite tokigt. Jag vet inte. I Teheran säger ledaren för islamiska revolutionen Ayatollah Ali Khamenei på onsdagen att USA är ganska sårbart. Alltså. Mm. Ja, men det kan man ju tänka sig. För oss som följer situationen och utvecklingen i USA så kan vi konstatera att det här ser ju inte så bra ut för underlivsporslinet. Det gör ju inte det. Och det där med Donald Trumps skattedeklarationer och såna här grejer. Och blir det jag då på den här tvungen att lämna ut det här? Nu vart det fördröjt där en vecka. Ungefär som samma tid som den här iPhone-historien. Och inom en vecka, det var en vecka nu här, så skulle det visst vara nattflygningar på gång här i Sverige, tror jag. Jag kommer tillbaka till det då. Verkar ligga liksom tajt här nu. Mycket som ska hända, verkar det som. Mm. Och den här gyttjepölen i Ukraina. Ja, underlivsporslinet tappar humöret där. Mm. Det verkar ju obetänksamt att göra. Tänk om Zelensky har information som säger att ja, man har kommit överens om att underlivsporslinet ska bete sig som man har gjort. Och som betalning för det så har Hunter Biden fått en dusör. Mm. Ja, jag vet inte. Som sagt, nu är det vad det är alltså. Nu är det skarpt läge. Iranien här frågar, han gjorde kommentarerna inför ett evenemang då den 4 november som markerar beslagtagandet av USAs ambassad, känns som spionagehålande till Iran. Alltså där är ju då när man sparkar ut shahen av Iran som tillsattes 53 där då. Underrättelsetjänstkollektivet, telekominfrastrukturberoende, utrikesdepartement. Oj. Det var konstigt. Delar för kärnbränslehantering alltså. Centrifuger. Massa utrustning till och med. ABB Siemens. Mutor. Ekobrottsmyndigheten behövde mer pengar, sa de. Har det inte gått så bra med det där, eller? Hur går det med utredningen av det där? Hur kommer det sig att ingenting har hänt? Är det så att det pågår fortfarande kanske, och det här ska spelas ut i rätt tid? För så mycket vet vi, i alla fall jag vet, att det har varit svenskar på förhör hos svenska ekobrottsmyndigheten i det. För inte allt för många år sedan. Nej. Det är på något vis inte dött. Och det finns ju annat som ekobrottsmyndigheten har gjort som inte heller är så framgångsrikt, i alla fall inte förfaller vara så framgångsrikt. Men det är kanske i ordning på det också med tiden, det vet man ju inte riktigt sådär. Nej. Det verkar ha mycket som har varit i säkerheten och kommit på sig, kort sagt.
Faktiskt, ja. Mycket, mycket speciellt alltså. Och att rensa mejlkorgen är ett sätt som svenska myndigheter sparar energi på så här i energikristider. Det kan man säga i lagom nivå på alltså. Fast å andra sidan kan man ju få bort lite av informationen som utgör den största delen i det moderna kriget. Ja, det kan ju vara så också, naturligtvis. Det kan ju ingen klaga på så energikristid att man råkar slänga och göra sig av med massa sådana här. Men hur är det egentligen? Har någonting som har funnits på internet uttaget kopplat sådär, är det verkligen borta? Tänk om de som motverkar ju på staten inte kom på att man måste säkerställa informationen. Och sen måste man ju, inte nog med det, man måste ju så att säga ha en... ja, en riktig rättslig grund för att kunna använda informationen. Så det går inte bara att bryta sig in och säga hitta det här. Liksom. Det duger inte. Nej. Så är det ju faktiskt. Och när apoteket återkallar kosttillskott i en omfattning som är, om inte anmärkningsvärt så i alla fall häpnadsväckande. Men typ häpnadsväckande. Ja, mer än anmärkningsvärt alltså. Etylenoxid i och överallt. Ja. Har man satt i system? Kan det vara så alltså? Det verkar ju för jävligt. Tänk vad vi kanske varit utsatta för ändå. Ja, vi har det ändå ganska bra. Det är ju trevligt i alla fall. Ja. Alltså det börjar bli lite otrevligt i alla fall. Det börjar bita. Det börjar svida. Det börjar bli lidande. Människor ser det här framför sig nu. De måste... börja tänka när de är tvingade helt enkelt. Ja, det där är ju speciellt alltså. Och tyvärr så räckte det inte med 17 spänn i diesel som jag trodde då. Lite kuiskt, men ändå då. Sådär. Och överbefälhavaren och barnhandelsföreståndaren där. Adoptionscentrum. Vill att vi ska förvara kärnvapen. Jag undrar diskret alltså om den här Grindsjöanläggningen verkligen inte innehåller några av den typen av vapen. Alltså det verkar ju konstigt. Alltså. Om man tittar på de här budbilsfirmerna som åker ut och in där hela tiden så kan man ju konstatera att det där är ju den här blåsningen. Det är ju sådana där liksom gamla RAB där redovisningen som gällde i Bergslagen som hade bara... Det var också en sån där hemlig pryl. Alltså, sådär. Och ja, de har ju anställda som förskollärare och ja, fritidspedagoger och allt vad det var liksom. Fanns ja, sådana där alltså. Och i Grindsjön så har man, det åker ut och in en massa prylar alltså. Och de här prylarna åker i budbilar va, men de här jävla budbilarna och de här firmerna då va? Det är liksom, det är inte så, man behöver inte vara liksom någon jättedäckare eller detektiv för att, ja, Kalle Blomqvista liksom, lite grann i den delen. Det är faktiskt så alltså. Ja, och det är ju lite speciellt kanske det där. Och jag tror att Grindsjöanläggningen och den här eminenta anläggningen i Ågesta där. Och de där rev de ju också på ett konstigt sätt alltså. Det verkar som man har haft bråttom där på slutet. Man vill liksom inte ha upp det här i ljuset av verkligheten. Det är bara så alltså. Ja. Och Anna-Lena Laurén är ju en gammal favorit alltså. Och just i linje med det här vi diskuterat det här lite grann med, ja, typ då PM Nilsson eller Kornu eller ja, vem det nu. Ja, Wolfgang och det här vanliga gänget. Anna-Lena Laurén är ju en sån alltså. Och hon har alltså i Dagens Nyheter idag en liten essä eller vad vi ska kalla det för. Och hon, mycket, mycket märkligt alltså. Och jag tog upp det igår i ett samtal med Conny. Alltså, jag tycker det är förbluffande det här. Alltså, speciellt det här med komparationen. En journalist då. Och liksom, ja, men det finns ju liksom en vissa formkrav i det här, alltså en stilistisk udd som krävs för att göra anslag eller väcka anslag då. Och appellera till då i det här, dra till sig. Och det är ju mycket märkligt det här med böjningsformen alltså.
bäste gaste gaste, liksom det börjar låta för jävligt alltså. Och det är inte så att hon inte vet alltså. Och man kan väl säga så här att hon beskriver en relation till sin mamma och sen lyckas hon då vända om det här att i Ryssland är det vanligt att tolka sin omvärld, inte genom det man ser utan genom en förståelse man skapat sig via år av navigerande i ett samhälle där ingenting är som det ser ut att vara. Du, man utger sig för att vara ett folkvalt parlament, men är inte det. Putin säger sig bekämpa korruption, men bygger palats. Läkare säger sig hjälpa människor, men kräver muter. Och ja, jag vet inte. Man kan ju säga så här att det är ju ganska analogiskt, eller det är ju en analogi i alla fall till något annat litet exportberoende land som är alldeles otroligt styrt av globalistintressen. Mm. Med en befolkning som faktiskt inte verkar ha en susning om det. Och då undrar ju vän av ordning lite grann om varför skriver hon så här dumt då? Liksom det kan ju vem som helst läsa igenom det här. Och ja, det är otroligt svårt att bevara sitt förnuft och sin sinnesfrid i en tvärtomvärld. Ja, man kan väl säga så här, den svenska själsliga välmågan i vart fall inte är stadig uppåtgående just nu. Alltså. Nej, det är den inte. Det måste bli värre. Många måste må mycket mer illa först. Ja, men det kan gå rätt fort om vi säger som så. Alltså. Det räcker med fel resultat i en fotbollsmatch. Ja, det går bara om man utrustar sig med en ständigt närvarande förförståelse om hur saker egentligen är. Alltså. Mm. Och det gör ju den svenska befolkningen. Verkligen. Det har de gjort länge. Ja, som sagt, det är svårt att veta liksom hur den goda Anna-Lena egentligen sitter till i det här. Och ja, jag vet inte. Det här är den främsta orsaken till att Kreml så effektivt har kunnat sopa de ryska krigsbrotten i Ukraina under mattan. Inte för att den ryska allmänheten tror att Kreml aldrig ljuger, utan för att man tror att alla andra ljuger. Mm. Ja, för det skulle ju aldrig svenskar göra. De skulle ju aldrig ljuga. Det här med att de åker fast för mutor och sådär över hela världen och så. Det har ingenting med någonting att göra nämligen. Det är helt, det är bara lite otur helt enkelt. Eller kanske någonting, jag vet inte. Vad man ska kalla det för egentligen. Lite eljest rent utav. Och och i det här fallet då så är det angenämt att tänka att västvärlden ljuger mest. Ja, det här börjar ju liksom lite märklig text av henne alltså. Och det kan ju vara så att någon rent utav ställer sig frågan så här. Är det möjligt? Är det liksom, har det varit så att Ryssland har exploaterat västvärlden? I sina försök att plundra på naturresurser och såna grejer. Eller skulle man kunna tänka sig att det kan vara så att västvärlden har spelat det här pianot under väldigt lång tid? Mm. Ja, ända sedan ryska revolutionen 17 alltså. Mm. Och faktiskt tidigare än det. Man har ju liksom verkat där inom ramen för det där. Ja. Man är ju en fin soldat där man är i mätan en gång till. Mm. Han var den första att dra. Ja, men så alltså. Ja, fantastiskt alltså. Den ryska litteraturen har beskyllts för kriget i Ukraina. Själv tror jag inte att litteratur kan dra sin förrätta för krig. Däremot har det stor betydelse hur man läser och tolkar den här litteraturen. Det intressanta med litteraturens roll i Ryssland är enligt mig inte att Dostojevskij skulle göra förövaren till ett offer, utan att många ryssar uppriktigt tror att skönlitteraturen har hänt på riktigt. Ja, det skulle ju inte vara någonting för svenskar alltså. Mm. För några år sedan intervjuade jag ryska UDs presstaleskvinna Maria Sakharova, och hon hänvisade till Ian Flemings böcker om James Bond som en källa när det gällde att förstå hur Storbritannien agerar internationellt. Och jag tror vi har gått igenom det där på en föreläsning i Trosa faktiskt. Mm. Framväxten av
Ja, den djupa staten och det militärindustriella komplexet under det tjänstkollektivet och det här. Mm. Den har ungefär, ja vad den är, 103 000 visningar eller sådär. Mm. Det är rätt många som har sett den ändå alltså. Och rätt många har ju genom ja, den här tiden då, det här året som den har varit. De har ju tyckt liksom att det här är ju fan inte klokt liksom. Och det är bara att titta och det är bara att googla och titta. Och allt det där finns ju, finns inte den här jävla liran. Jo, det gör han ja. Donovan, va? Mm. Ja, det finns ju en hel skock med sådana där lirare. Det är konstigt. Det har ingenting med den djupa staten. Det har ingenting med det kalla kriget att göra. Överhuvudtaget. Nej. Ja, jag vet inte. Mm. Helmut Ternberg, liksom. Ja. Återigen, alltså. Informationshanteringen. Telekominfrastrukturkontroll, alltså. Ja. Underrättelsetjänster, utrikesdepartement. Har det funnits för det här, alltså? Jävla, vilken otur, alltså. Att ingen sa något. Ja, ja. Det är speciellt, alltså. Nyligen läste Anna-Lena en lång historia på VK-kontakt och VK. Ja, Facebook på ryska, höll jag på att säga. Rysslands version, i alla fall av Facebook. Ja, av Sergej, en i Belgien bosatt rysk person, som hade passerat gränsen mellan Finland och Ryssland. En finsk tulltjänsteman hade gett honom en lång föreläsning om att ryssarna borde fälla Putin och de själva kommer att få lida i många år. Alltså, min väninna skrattar gott åt uppdateringen. Jag sa till henne att finska tulltjänstemän i allmänhet inte är särskilt snacksaliga. Alltså. Och så, nu skriver man det liksom, men ungefär, att de inte är så snacksaliga. Nej. Att någon av dem skulle ha lagt ner en halvtimme på att föreläsa för en rysk resenär låter i mina öron som inte så där jättesärskilt trovärdigt. Alltså. Ja, du tror inte att Sergej i själva verket skildrar sin egen uppfattning om hur han tror västvärlden tänker, invänder jag. Och det kan man ju... Som sagt, det är svårt att veta vad hon gör just nu. Alltså. Mm. Det är ju inte så att folk inte genomskådar det här, om man säger som så. Ja, och ja, det spelar väl ingen roll att vara väninna då. Det var hans konstnärliga sätt. Alltså. Ja, det är hans rätt att göra sådär. Ja, vad hon menar var, det spelar ingen roll huruvida det hänt i verkligheten eller inte. Den konstnärliga tolkningen är alltid den sannaste. Och just det är ju lite sådär halvtjusigt. Alltså, det är inte så att Anna-Lena Laurén inte kan skilja på verkligheten och sanning. Det kan hon helt säkert alltså. Och det spelar ingen roll huruvida det hänt i verkligheten eller inte. Och sen det kommer sista meningen, alltså. Den konstnärliga tolkningen är alltid den sannaste. Hur fan sannare sannast? Sann, mer sann eller mest sann. Kanske är lite snyggare skrivning för någon som skriver på den nivån. Jag vet inte. Varför gör hon så här? Kan det vara en del av folkbildningen? Kan det vara tesakt? Jag tror det ägs av Bonnier, det där företaget hon jobbar på. Mm. Oh. Expressen ägs av. Oh. De är strategisk partner med CNN. Ja. Har de någonting med Red Bee att göra, de här? Är det så? Va? Vadå inte tjata om det där? Ja, ni vet redan det. Ja, jag vet att ni vet det, men nytillkomna kanske inte vet det. Men ska inte bli kaxiga här nu, alltså. Nej, inte så, alltså. Det där är lite speciellt, alltså. Och som sagt, herr Patrik Blomqvist, han har en lakonisk och retorisk fråga. Den svenska regeringen är också valda av folket, eller? Ja, det kan man ju fråga sig. Som sagt, det är ju vad det är här nu, alltså. Och det här är underbart. Det är fantastiskt, helt enkelt. Att vi får göra det här tillsammans. Vi får se dem slingra sig som maskar och försöka vända ut och in på sig själva. Det där, det kan inte vara så där roligt, alltså. Man undrar ju liksom, vad ont har Anna-Lena egentligen gjort, alltså? Har hon ätit upp små barn, eller? Ja, det där vet jag fan, alltså. Det var ju liksom, ja, jag vet inte, de där grejerna, yvigheterna, de, sådär, alltså. Mm.
Men gärna sakligt grundade argument i logiskt konsekventa kedjor. Alltså, det är en bra grej. Alltså, att man kommer till den här sakliga grunden i det här. Det där är bra grejer att tänka på. Ja. Ett väldigt oväntat scenario naturligtvis i de här sammanhangen. En attack mot teleoperatörer är största risken alltså. Och långvariga nationella elavbrott tillsammans med tillgänglighetsattacker mot flera teleoperatörer utgör de största riskerna mot elektronisk kommunikation, konstaterar Post- och telestyrelsen i de här sammanhangen då PTS, alltså en risk- och sårbarhetsanalys alltså. Och PTS är en beredskapsmyndighet med särskild betydelse för samhällets krisberedskap och totalförsvar alltså. Och jag vet inte heller om man i de här sammanhangen, är det någon som egentligen tror att PTS har någon annan husse än storhusse? Och han är liksom inte 1,5 meter lång och har varit hövding på adoptionscentrum. Nej, inte den alltså. Och inte CG16 heller naturligtvis alltså. Nej. Elektronisk kommunikation är en förutsättning för att samhället ska fungera, konstaterar PTS i sin djupsinniga analys här. Och det kan man ju hålla med om faktiskt om man anstränger sig lite då. Om den till exempel förvrängs, kommer på villovägar eller inte görs tillgänglig, kan det orsaka allvarlig skada, har de kommit fram till i sina vågade slutsatser här. Så långvariga nationella elavbrott och tillgänglighetsattacker samtidigt mot flera operatörer bedöms utgöra de största riskerna alltså. Och ja, det där är ju lite sådär. PTS har dock inte sett då att Rysslands invasion av Ukraina haft någon direkt påverkan på Sverige vad gäller elektroniska kommunikationer. Nej, det kan ju också vara så att säga, en rimlig slutsats i analysen alltså. Möjligen skulle man kunna, ja inte vet jag. Som sagt, inom postområdet av PTS identifierat sårbarheter som bristfällig reservkraftförsörjning, avskaffande drivmedelslager samt bristande legala förutsättningar för prioritering av vissa försändelser vid en störning alltså. Och PTS konstaterar här i sin djupsinniga analys alltså att det inte finns någon myndighet som ansvarar för krisberedskap och planering för höjd beredskap för paketleveranser. Nej, men alltså det är ju faktiskt bra att de gör den här analysen och kommer fram till det. Man kunde ju tänka sig att MBS och eller MSB, förlåt, inte Mohammed bin Salman utan Myndigheten för samhällsskydd och beredskap skulle ha tänkt på de här sakerna. Man undrar vad har de pysslat med tidigare på jobbet och när de inte har pysslat med det här? Men är det någon som har någon bra idé här nu? Liksom? Nej, jag vet inte alltså. Och många totalförsvarsaktörer använder posttjänster som har betydelse för till exempel sjukvård, offentlig förvaltning, brottsbekämpning och försvar alltså. Ja, det där är ju liksom lite sådär speciellt alltså. Det är även viktigt att upprätthålla säkerheten i digitala, samhällsviktiga och betrodda tjänster. Det kan till exempel handla om elektroniska underskrifter alltså. Ja, det kan få förödande konsekvenser om det här skiter sig med andra ord alltså. Och det lär ju skita sig med musik om det ges tillfälle till det. Men vi får väl se hur pass väl förberedd den kommande utvecklingen är. Och ju mindre turbulens det blir i utvecklingsförloppet, desto bättre förberedelse är det från den sida som verkar emot den djupa staten alltså. Så vi ska hoppas på stillsamma, ordnade varianter med ett sakta, lagom lidande. Inte det där att folk blir satta i affekt och blir helt galna och det blir ingen ordning på någonting. Det är ingen bra grej alltså. Det är ingen bra grej. Nej, det är det inte. Och kortare avbrott tjänsterna utgör de huvudsakliga sårbarheterna. Några av de brister som kan få betydande påverkan på samhället handlar om hur de verksamheter som förlitar sig på tjänsterna påverkas av längre avbrott med andra ord. Alltså, säkerhetsincidenter som blir allt mer omfattande och vanliga kan också utgöra ett allvarligt hot mot nätverks- och informationssystemens funktion, konstaterar man. Och dessa system kan också bli mål för avsiktligt sabotage i syfte att skada dem eller förorsaka driftavbrott. Och frågan är ju då när man gör den här invasionen från rysk sida, eller tänker göra den här invasionen från rysk sida,
vidare som man, för det måste ju vara någon anledning till det här. Eller? Vad är liksom själva next step liksom? Vad är det som händer sen då? Mm. Och varför gör man de här? Vad beror det på? Egentligen. Är det det gamla vanliga med avundsjuka på vår livsstil? Ja, man kan ju säga så här att jag har svårt att se att de skulle vara så där våldsamt avundsjuka på sammanhållningen i befolkningen. Det tror jag inte på. Inte än så länge i alla fall. Men det kan man också säga så här att det är ju en klart växande sammanhållning. Vi har ju till exempel en sammanhållning som aldrig har funnits i den här befolkningen tidigare. På de grunderna i alla fall kan vi säga så här. Men det har vi ju faktiskt. Alltså vi har ju en problemformulering som skiljer sig från allt vad som tidigare har förvarit i det här landet. Och vi är ju på saklig grund alltså underbyggda i det här ställningstagandet. Mm. Och det når ju liksom inte några tidigare upplagor upp till helt enkelt. Nej, det är lite för fattigt det som har varit tidigare. Det här är ju lite mera bird's eye view då. Mm. Det är lite mer ovanifrån perspektiv helt enkelt. Det är så mycket lättare att titta runt hörnen då. Om man förstår vad pengar är. Och hur det påverkar vad pengar gör i den totala ekonomin. Och så vidare. Ja, det där är fantastiskt kul att se alltså. Och ja, och naturligtvis då, är det Nesara de är rädda för? Och det här kom ju då som ett brev på posten eftersom jag tog upp de här systrarna, Sara då, Sara-systrarna. Och ja, det är ju nästan gen va? Ja, G-E och N-E va? Det är genetiskt nästan. Ja, på anglosaxiska. Mm. Men som sagt, jag tror man får fan skärpa till sig lite i de där sammanhangen nu på fler håll här. Vad är egentligen det där då? Var ska förlusterna realiseras någonstans då? Mm. Hur ska man få ut betalningsmedlet i cirkulation då? Ska man dela ut dem eller? Ska man byta ut dem på något vis då eller? Aha. Och skulderna, var ska de hamna någonstans? Och hur, eller ska man bara skriva av dem? Men då är alla bankerna mors på en gång. Alltså. Ja. Och det här med guldmyntfoten kommer vi tillbaka till. Ja. Ja, svensken har klara problem med det här med ekonomin. Alltså, det är inte bara amerikanerna som har det. Men amerikanerna har ju trots allt fattat nu lite grann här. Och börjar ju säga då, ja, det här med, och som vi har sagt från början då i inte fan vet jag. I 15 år eller ja, eller 20 år kan man ju säga. Men, ja. Det här med myntfötter alltså, metallmyntfötter. Ja, under en övergångsperiod alltså. Men det är för förtroendes skull. Därför att folk inte förstår bättre. Det är inte för någon annans skull alltså. Funktionsmässigheten håller på att flytta runt en massa metallbitar alltså. För det måste bli någon form av clearing i det här. Annars är det ju meningslöst. Mm. Det är ju så. Så det är inte det här problemet. Alltså egentligen så har man det här centralbanksystemet under ett annat fögderi skulle man kunna säga då. Skulle ju kunna fungera rätt så väl om inte då pengarna hade samma bas som de har nu då. Mm. Det skulle ju kunna vara så att det var kontanta medel, alltså inte någon tidskoppling och ränta och skit i det där kopplat. Nej, inga löptider och nominella nivåer och såna här grejer. Alltså, det skulle man ju kunna tänka sig i alla fall. Som en, och det skulle kunna vara så att man har clearingfunktioner via datorer, precis som man hade då under andra världskriget, fast ja, inte i samma snärtiga omfattning som det blir med kvantumdatorerna naturligtvis. Mm. Men återigen, alltså, det här måste ju liksom göras ordentligt. Det går ju liksom inte att säga att nu kommer Jean liksom. Ja. Det är ju lite andöver alltså också. Mm. Jean också. Mm. Ja, det där är ju lite udda. Alltså. Vad fan, vem ska ta smällen liksom? Mm. Ja, det går inte att göra skuldavskrivningar i Sverige, det är omöjligt. Då kommer ju några få mer skulder avskrivna än andra. Och det är orättvist.
De har ju jobbat av sina skulder. Ja. Och förresten så om de inte har några skulder så ja. Om systemet havererar så gör inte det något. Nej. Det är på den nivån alltså. Det är som små barn alltså. Arga små barn. Avundsjuka, bittra. Sådär. Det, man kan ju säga så här också, men det kan ju inte alla andra som inte har varit så jävla dumma så de har jobbat av de där skulderna rå för. Idiot liksom. Är det svårt att fatta att det här systemet kan bli skuldmättad? Är det krångligt på något vis eller? Jag menar, ska alla andra lida för att folk är dumma i huvudet och jobbar av sina skulder i det här? Det kommer ju att haverera. Det är ju bara vända på det. Hur svårt ska det, vad tror du med problemet nu då? Annars? Nej, men så är det inte. Nej. Hur fan är det då? Varför har de inte lagar det då? Om det går att laga? Alltså det går inte att laga. Nej, det gör ju inte det. Det är betalningsmedel som havererar alltså. Ja. Och då spelar det ju knappt någon roll om man har mycket eller lite av det, va? Jag tror inte det i alla fall. Det där får man ju faktiskt skärpa till sig lite. Och det här är ju sen gammalt tillbaka. Och ja, nu börjar komma upp bilder på Kalmar nyckel också. Så här. Och det är ju ett symbolskepp för staten Delaware då, eller New Sweden som det så vackert hette på den tiden. Och ja, ett holländskbyggt handelsskepp som tog svenska bosättare till USA i början på 1638 då, eller med början på 1638. Och vem som var pappa till Sverige just då alltså. Det här var ju alltså 6 år efter Gustav II Adolf så oturligt red omkring i dimman och blev skjuten. Ja, det är för jävla dumt det där alltså. I samband med det här så sa de polackerna att den svenska syndafloden kom. Och sen kom det lite 10 år senare då, Westfaliska freden 1648. Sen började det riktigt spåra alltså ordentligt. Men det här har ju inte med varandra att göra alls alltså. Det är bara hittepå allting. Ja, sen tog det några år till där, sen var det då världens första centralbank dök upp där också. Ja, det var holländare det också där som låg där, ja. Johan Palmstruch, hans farsa finansierade Gustav II Adolf, by the way alltså. Han lånade ut fler kreditivsedlar än han hade insatta mynt. Det är ingen risk att de här guldmuppar, tänk om de gör då liksom fler pengar, eller ska de flytta på det här guldet varje dag, eller hur ofta ska det ske egentligen? Och hur vet man hur mycket de har, vem ska kontrollera det? Är det ens någon idé att göra något nytt här om man inte kan kontrollera hur mycket de andra gör? Behöver vi olika valutor? Ja, det kan ju vara bra ur ett säkerhetsperspektiv. I alla fall så ingen kapar hela jorden. Men ja. Det måste vara en samverkanshistoria det där. Det måste bli under transparenta former. Är befolkningarna mogna för det här? Inte den svenska. Inte på långa vägar skulle jag vilja påstå. Det är inte ens nära. Det skjuter fetbom alltså. Det kan man säga. Det går högt över trädtopparna. Långt over the top. Det här är ett svensk akilleshäl. Alltså det är lite grann som amerikanerna. Nu börjar amerikanerna till exempel på X22. Nu börjar de ta upp det. Ja, det här med guld, mitt foto. Så där. Det är en övergångsperiod. Alltså, det tar med sig ett oerhört förtroende och så vidare. Ja, visst. Det där oerhörda förtroendet kan faktiskt beskrivas på annorlunda sätt också. Girighetsbaserad dumhet till exempel. Får man ju bestämma sig där och sitta där som Midas. Det blir lite svårsmält med tiden faktiskt. Gollum liksom. Gollum på er. Ja. Som sagt alltså. Perfekt. Och som sagt. Amerikanska högsta domstolen bromsar den här frisättningen av Trumps deklarationer alltså. Det där är ju lite speciellt alltså.
att det kommer nu. En vecka också så här. Det är mycket på den här veckan som kommer nu. Ja, det verkar inte så roligt det här med Elon Musk och Twitter för alla. Inte Instagram, inte YouTube och Facebook verkar ha jätteproblem nu alltså. Mm. Ja, och då undrar jag, varför byter vi inte? Varför byter vi inte? Ja, varför byter vi inte? Hur kan det komma sig? Mm. Vi måste ligga på marginalen för att vi inte gör bort oss i båda läger så att säga det här. Det är ju nämligen så att det här är planerat. Och håller man på att springa för mycket i förväg, ja. Eller har man för mycket bottar på kontot? Sådär. Mm. Så är det ju också naturligtvis. Men det går inte att få med sig så många nya bland de man redan har med sig. Nej. Det går ju inte. Man måste vara där de andra är helt enkelt. Det går inte annars. Jaha. Och Google är ju en del i det här naturligtvis. Och Google klarar sig exakt hur länge då utan en telekominfrastruktur. Jag bara undrar. Mm. Det går väl så där va? Jag tror det. Jag tror det bara går så där. Och knappt det faktiskt. Och ja, man har då från Nya Dagbladets sida så tror jag det var, man hade försökt ta sig in då på Googles kontor. Man hade tagit sig in på Googles kontor och försökt intervjua dem i olika sammanhang här, om olika frågor. Och nej, är det någon som är överraskad liksom? Om de här verksamheterna är startade av underrättelsetjänstkollektivet. Är det någon som är förvånad? Och man måste göra den här, eller skapa den här teatern och spela ut den för att människor ska förstå. Och nu måste man tala om då tydligen då att Google, ja, bemöter oberoende medier så här på det här viset. Jaha. Ja, ja. De har alltså tillskansat sig någon form av problemformuleringsinitiativ. Alltså de kontrollerar narrativet alltså. Nej, jag vet inte, men konstaterade vi inte det på förra mys eller kanske något tidigare då? Jag vet inte. Eller var det ännu tidigare kanske? Jag vet inte. Ja, vilket det nu var i alla fall då. Och det kan ju vara lite speciellt alltså. Och ja, man föreslår då från olika håll nu att vi måste förlåta varandra om det här med pandemin och så vidare. Nej, det måste vi inte göra alltså. Det ska inte ges någon jävla abolition här inte. Det har vi nog av i det här jävla landet alltså. Nej. Vi ska utreda och kontrollera och fastställa grunderna till olika utvecklingsförlopp till leda har vi att göra. Vi har att göra hela livet allihopa. Mm. Och nästa generation också. Och så måste vi hålla på så där för att skapa en bättre bild av verkligheten. För att kunna få en bättre möjlighet att se var vi hamnar. Vi måste veta vad vi har varit alltså. Om vi ska dra en linje mellan då och nu och extrapolera den in i framtiden. Det går liksom inte annars. Ja, det där är rätt så speciellt alltså. Swedbank, privatekonomisk oro spär på psykisk ohälsa. Och jag vet inte, de här slutsatserna som man börjar dra här i de här olika. Är det liksom, jag vet inte. Ja, pengar är jätteviktigt för de flesta människor på det sättet. Att man måste ju faktiskt ha dem för att överleva också. Om man inte har folk som gör det åt en eller sådär. Mm. Eller bor hemma hos mamma. Sådär. Mm. Ja, jag vet inte. Som sagt. 26% känner stress och oro för sin privatekonomi idag jämfört med 18% för ett år sedan. Och den som oroar sig för sin ekonomi upplever också att de har sämre psykisk hälsa alltså. Det här med hur mår man i Sverige alltså. Mm. Man upplever sin privatekonomi, att sin privatekonomi spelar roll för
hur man mår i övrigt. De som känner att de inte har kontroll över sin ekonomi upplever att de har sämre psykisk hälsa. Alltså, ja. Genom att ha bättre koll på sin privatekonomi kan man minska känslan av stress och oro, säger Swedbanks hållbarhetsekonom Madeleine Falkehäll. Alltså. Det här att systemet är självdestabiliserande efter skuldmättnad, det är inte så viktigt. Nej. Det är ju det. Det är ju det. Alltså, det är lite grann det där. Man får nog ha tryggheten på insidan av skinnet om man ska ha det. Man måste ha den liggande i, ja, i sin självbetraktelse helt enkelt. I sin självbild. I sin självkänsla. Ja. Det är ju lite så, va? Människan måste ta ett steg i det här läget. Det går inte att hålla på som vi har gjort. Nej, det gör ju inte det. Vi måste gå från att vara så filosofiskt, materialistiskt orienterade som vi har varit till att bli mer intellektuellt, emotionellt orienterade. Alltså. Mm. Ja. Det där är ju filosofisk idealism. Alltså. Mm. Vi måste se högre värden än det basala. Mm. Det är ju så. Det går inte att bara leva efter de primitiva känslornas dragkraft. Nej, det gör inte det. Det blir som det blir. 6 av 10 uppskattar sin psykiska hälsa som god eller väldigt god. Bäst psykisk hälsa har 65-79-åringar med en andel på 74%. Tragiskt nog skulle man kunna säga. Och de som känner sig trygga med sin privatekonomi uppger 72% att de har bra eller väldigt bra psykisk hälsa. Mm. Av de som känner stress och oro är andelen bara 37%. Kvinnor känner i större utsträckning oro för sin privatekonomi än män. Andelen är också högre bland unga och bland dem med lägre inkomst. Av de som har en buffert på minst 2 månadslöner efter skatt känner nästan 80% sig trygga med sin privatekonomi. Bland de som har mindre än en månadslön i sparbuffert känner mer än 60% istället oro. Knappt 20% skulle inte klara en oväntad utgift över 10 000 kronor. 10% skulle inte klara en oväntad utgift på 5 000 kronor. Och man får väl säga att det här är ju rena reklamkampanjen över, ja, så att säga, samhällstillståndet eller den själsliga välmågan i landet. Mm. Om man var osäker innan så vet man ju hur det är nu då. Mm. Ja, det är ju inget vidare det där alltså. Och det innebär ju att det kommer ju komma mer nu. Mm. Och då får en sån här artikel den effekten att då drar den med sig mycket mer istället. Mm, när folk minns den. Ja, många oroar sig för höga matpriser samt el- och drivmedelspriser. 4 av 10 är också oroliga för att deras sparande ska minska i värde. Oj, mina pengar. Ja, trots tuffare tider har över 90% någon typ av sparande. Var fjärde har dock pausat eller minskat sitt sparande det senaste halvåret och 38% har fått ta av sitt sparande för att klara de löpande utgifterna. Och som sagt, man kan inte vinna mer än man satsar i det här alltså. Mm, det är ju så. Det går inte nu längre. Nu är det all in som gäller. Mm. Det här systemet kommer inte reparera sig själv. Nej. Vi kommer aldrig få uppleva något medbestämmande eller något självförverkligande och en omfattning värd namnet inom ramen för det här systemet. Nej. Det här systemet gör allt färre människor, allt rikare på allt fler människors bekostnad. Det är bara så. Det är vad pengar är som styr den utvecklingen. Och ingenting annat. Det är bara så.
Ja, trots tuffare tider har över 90% någon form av sparande. 90% alltså någon typ av sparande. Var fjärde har dock pausat eller minskat sitt sparande senaste halvår. 38% har fått ta av sitt sparande för att klara de löpande utgifterna. Alltså. Det är tider av oro som blir extra tydligt hur viktigt det är att ha en sparbuffert. Många är nog tacksamma över att de har sparat under åren och förstår att med en buffert står man bättre rustad för perioder av inflation och högre räntor, säger Madeleine Falkenhell. 12% har ökat sitt sparande, en del har styrt om sitt sparande från börsen till sparkontorna, medan andra har investerat mer i fonder och aktier. Ja. Som sagt, vi har ett jätteproblem alltså, i det svenska samhället, i det här sammanhanget. Det är ju så. Det är ju så alltså. Rädslan för att förlora dödar viljan att vinna. Den förlamas. Så är det. Och man kan som sagt inte vinna mer om man satsar. Så enkelt är det. Men egennyttan är ju inte särskilt offervillig i den delen alltså. Så det är klart att egennyttiga hjältar, så där, det är ju aldrig de som filmvärlden visar upp ens faktiskt. För det är helt givet att det inte är så. Och som sagt, det här håller ju på att spåra ur fullkomligt när det gäller dumheter. EU-sanktioner träffar Kubal i Calcutta då. De får inte handla med utsläppsrätter. Och där kan man väl säga så här, alltså, handel med utsläppsrätter, är den produktiv den verkligen? Det är väl Al Gore det här som sålde de där från början, va? Ja. Och redan där kan vi ju konstatera att eftersom klimatbluffen är vad den är och Al Gore fick Nobelpris för sina små förehavanden här, så ja, jag vet inte, det finaste av Nobelprisen också, fredspriset. Ja. Ja, ja, det är som det är nu. Sådär. Och ja, vilka kunder företräder Kristerssons regering, frågar man sig i Aftonbladet nu. Och ja, och det här med lobbyisterna, och vad är det för några lirare i det här? Regeringskansliet ser ut som en PR-byrå. Ja, kanske måste göra det. För man ska ifrågasätta om det överhuvudtaget ska vara styrt av enskilda nyttomaximeringsintressen, det som riksdag och regering ägnar sig åt. Är det rimligt det? Det är jag inte så säker på att det är jätterimligt. Jag tycker nästan det verkar lite orimligt, ja. Men jag kan ha fel såklart. Så är det ju. Ja, ja. Vägen till helvetet kantas av tappade förhoppningar som bekantas, alltså, och samtidigt som vägen därifrån är byggd av krossade illusioner. Alltså man måste släppa sina känslogrundande värderingar. Först tror man någonting, sen konstaterar man att det där gick åt helvete alltså, och i samband med det så konstaterar man att varenda jävla illusion rasar, eller många illusioner rasar, och det utgör då vägbanken på vägen från pandemonium alltså. Tänka fritt är stort, men tänka rätt är större. Ja, och det här är ju naturligtvis, när det står i Svenska Dagbladet, lägg ner etikprövningarna, säger man här då. Och ja, jag vet inte vad jag ska säga om den här artikeln egentligen i Svenskan idag. Alltså, i bästa fall tidsödande och byråkratiskt, i näst bästa fall komiskt och i sämsta fall absurt. Så sammanfattade sociologen David Westerfors effekten av etikprövningen i statsvetenskapisk tidskrift här om året, nummer 2/19 alltså. Lagen om etikprövning innebär att forskningsprojekt som rör människor ska prövas av etiska nämnder innan de får påbörjas. Men vilka, så att säga, vem bestämmer de etiska ramverken utifrån vad, med vilket syfte? Det verkar lite otydligt försiktigt sagt alltså. Och det är väl det man kommer fram till i den här artikeln också, att etikprövning krävs inte alltid, men exempelvis om det förekommer känsliga personuppgifter. Lagen är huvudsakligen utformad för medicinsk forskning, men har kommit att omfatta även humanistiska och samhällsvetenskapliga discipliner, alltså skapar de människor till sin helhet.
Det har lett till direkt kafkaartade processer där enskilda doktorander råkat oerhört illa ut. Alltså det verkar ju precis som man har försökt rikta och styra verksamheten i viss given önskad riktning i förhållande till ett bakomliggande syfte som kanske inte alltid har redovisats till fullo. Det skulle kunna vara så alltså i det här. Ja. Redan prövningen upplevs som så som tids- och tålamodskrävande, att de som kan manövrera för att slippa den, alltså frågor anpassas så att de exempelvis handlar om brottslighet på platser eller organisationer men inte människors uppfattning om brottslighet eftersom det senare måste etikprövas, så styr etikprövningen oavsett vilka frågor som ställs och inte ställs, vilket gör forskningen mindre fri och nyfiken och sannolikt sämre. Andra får bitar i sura äpplet. Jurister som forskar måste begära etikprövning för att kunna skriva om domstolsavgöranden trots att de är offentligt tillgängliga och namnen borttagna. Det verkar precis som att i så fall måste man försöka skydda domstolarna den vägen. Man kan alltså inte i efterhand ifrågasätta domsluten sådär. Det verkar inte populärt i alla fall. Och det kan man ju tycka är lite sådär halv... Och det här är ju liksom rätt så dramatiskt alltså. Det klokaste vore att snarast överföra den etiska prövningen för forskning inom samhällsvetenskap och humaniora till respektive institution och låta det nyligen tillsatta forskningsprojektet om lagens effekter bli vägledande för om någon ny lagstadgad etikprövning på dessa områden alls är nödvändig. För som det är nu, det kan vi inte ha, så kan vi inte ha det helt enkelt. Ja, det där verkar ju konstigt alltså. Det här med fria tänkandet alltså. Och lustigt nog så har man alltså i den här artikeln då i SvD så har man det här att tänka fritt i stort och tänka rätt i större. Jag vet inte. Jag kommer ihåg när jag började tjata om det här tämligen ensam på jorden. Och så. Då var det ingen som trodde att det fanns ens det där. Det var jag som hade gjort den där bilden eller något. Det var ju konstigt. Ja. Det är speciellt alltså. Och ja, som sagt, vad ska vi säga? Det här med Bolsonaro och Brasilien alltså. Det verkar ju lite märkligt alltså. Han erkände inte det här nederlaget i tisdagarna, igår alltså. Och han första offentliga uttalanden sedan han förlorade söndagens val alltså sa... protester från hans supportrar var frukten av indignation och en känsla av orättvisa över omröstningen. Han slutade dock med att bestrida valresultatet och bemyndigade sin stabschef Ciro Nogueira att påbörja övergångsprocessen med representanter för den tillträdande vänsterpresidenten Luiz Inácio Lula da Silva. Och det tog Bolsonaro, en högernationalist, mer än 44 timmar att kommentera efter valet. Och vad ska man säga? Det verkar precis, det är en kopia på ett händelseförlopp som vi har sett förut. För ungefär 2 år sedan. Minus en vecka. 1 år och 51 veckor sen så såg vi det där. Konstigt alltså. Det verkar precis som att den brasilianska militären har ett finger med i spelet också. Kanske de har maskiner inblandat i det här också. Kan det vara så? Det behöver inte vara Dominion, det kan vara Smartmatic eller vad som helst. Det har mycket att göra med telekom det där, vill jag påstå. Sådär alltså. Hans supportrar är ju väldigt missnöjda med det här alltså. Det kan vi i alla fall konstatera, så mycket helt säkert. Och mitt i hans tystnad blockerade anhängare motorvägar för att protestera mot nederlaget alltså, och de krävde militärkupp alltså. Alltihopa verkar liksom verkar väldigt likt. Kanske det är gjort för att skapa en lite större förlaga än Myanmar.
Det kan vara så. Där är det ju redan militär som håller i det här. Ja. Och jag vet inte, det skulle ju vara någon lite kortare period alltså. Ja. Sådär. Jag undrar om det kommer att visa sig att det är så. Att det har varit valfusk och så. Det kan bli så. Faktiskt. Ja. Och ja, vad som är vad i det här är ju då tanken att det ska visa sig. Alltså det här handlar ju om optiken. Det är ju så. Och nu har vi ju ganska korta ledtider här. Vi är ju nere på en vecka alltså. Innan det börjar dra ihop sig riktigt ordentligt. Och det får man nog anse rätt kort när det gäller då geopolitiska utvecklingsförlopp alltså. Det kanske blir militärstyre alltså. Och ja, kanske mycket snart till och med i cirkus 3 månader eller sådär. Kan man ju tänka sig. Vad är de 3 månader då? Vi säger november, december, 20 januari. Ja, som sagt, vi får väl se. Tyskland säger i alla fall åt Serbien att de måste välja mellan Ryssland och EU enligt Reuters. Och Belgrad kommer att möta konsekvenser om det samarbetar med Moskva, sa en tysk representant i nyhetsbyrån. Ja, Serbien måste besluta sig för att ansluta sig till antingen Ryssland eller EU. Och det här sades på tisdagen igår alltså. Medan Merlin har varnat Belgrad för att se österut. Ja, i landets regering fortfarande skeptisk till Bryssel och väst då. Och som sagt, det här är ju en riktig röra. Och Serbien som sådan är ju inte fritt från någon djup stat heller, såklart inte. De har samma jävla telekominfrastrukturoperatör. Det är bara så. Och det är naturligtvis inte alls lätt för den inhemska befolkningen att förstå vidden och konsekvensen av det här. Det är helt jävla omöjligt alltså. Ja, det här kommer få konsekvenser alltså. Och delegationer från 5 Balkanländer, Albanien, Bosnien och Herzegovina, Montenegro, Nordmakedonien och Serbien samt den delvis erkända provinsen Kosovo kommer att mötas i Berlin senare i veckan alltså. Och ja, så att säga, strulet där, vem har ställt till det och vem har varit fredsmäklare och så vidare. Vem har varit där och sålt Dominion-maskiner? Tillsammans med en amerikansk general. Ja. World Economic Forum, ja, har man sett. Ja, det är som det är. Och som sagt, är det inte lite opraktiskt med metallmyntfot med avseende på arbetsdelning? Och det här med arbetsdelning är alltså att inte alla ska behöva göra alla saker. Man måste kunna dela på arbetet i den meningen att någon gör en typ av arbete och någon gör en annan. Ja, annars har man inget till exempel betalningsmedel, då kan man ju inte byta med någon. Alltså, får man göra byteshandel i så fall. Och då blir arbetsdelningen mycket ineffektiv. Så. Det kan man säga. Det där måste man faktiskt förstå nu. Och så att säga, betalningsmedlets främsta syfte måste alltså vara arbetsdelning. Det kan inte vara att lagra värde. Eftersom det här med värde, det är ju liksom ingen absolut term och som går inte att fastställa på det viset. Och tro att det är guld eller någon sån här historia, för det har alltid varit. Ja, men då kan man ju säga att det var nog värt jättemycket för länge sedan, men jättelänge sedan så var väl kanske inte den själsliga utvecklingen, ja, inte alltid briljant i vart fall. Kanske ibland lite rent av lite tveksam skulle man kunna säga. Det är väl ingen som tror liksom att en empat från
Sverige på vikingatiden hade gått hem i ja, HBQT-rörelsen liksom. Det är lite olika kanske. Mm. Jag ska inte skoja med det begreppet hela tiden. Ja. Som sagt, ja, som sagt, det där, man måste förstå, och jag ser det här Sandvallin och ja, som sagt, ja, det är bra. Han är lite snäll farbror här. Och jag tycker att många måste tänka till lite själva här nu och sluta försvara någonting som inte verkar förstå alls. Alltså, utan man får tänka efter nu ordentligt. Alltså arbetsdelning är alltså förutsättningen för att man eller rätt att säga betalningsmedel är förutsättningen för arbetsdelning i det här. Så. Och vad värde är, det är ju liksom en subjektiv betraktelse så. Men vi kan ju inte liksom ha ett betalningsmedel som främst ska vara någon form av lagerhållningsfunktion av värde. Den delen måste ju gå bort. Man får väl lagra det där i någonting annat då. Man får konvertera om det då när man har fått då betalningsmedel. Och så. Och det är ju upp till var och en då att avgöra då, vad är värde i det. Det är ju liksom ingen annan som ska behöva hålla med det. Och det var ju, någon tycker det är bättre med kokt spaghetti och någon tycker det är bättre med gamla veteranbilar liksom. Det är ju sådär. Ja, som sagt, Försvarsmakten, Skaraborgs flygflottilj, information om mörkerflygning vecka 45, alltså 7-10 november. Och ja, det verkar ju väldigt speciellt alltså. Och dessutom har ju varit här och övat massa med amerikanska förband. Och de här amerikanska förbanden som är i Ukraina till exempel, de verkar mest kolla om vapnen tar vägen någonstans. Kanske var de tar vägen också, för de verkar dyka upp på andra ställen när det var avsett. Ja, kan det vara så att man har satt det där i system för att kunna geofensa och få koll på folk som är intresserade av att köpa och sälja vapen? Kan det vara en kartläggningsinsats? Ja, man vet ju inte. Eller så vet man ju det. Och om valet i Brasilien ingår i den här stingoperationen alltså. Ja. Och alltså som folkbildningsprojekt är baserat på, så har vi kungen och drottningen i Brasilien. Just den här veckan också. Ja. Vem vet vilka små uppgifter det kan lösas på sina håll alltså. Jaha, och ja, det har tagits lite kokain alltså i USA. Ja, Goran Gocic, han anklagas för att ha skött en massiv kokainsmugglingsverksamhet. Och ja, jag vet inte alltså. Det är samma sak om och om igen. Verkligen konstigt. Det verkar vara som det har löst sig med avlyssning det här också. Förr kunde man inte avlyssna nämligen. Det har man lärt sig de sista året bara. Eller så. Sen Joe Biden blev president. Kanske inte alls så. Kanske inte alls så, nej. Faktiskt, så kan det ju vara. Ja, det är som sagt, underrättelsetjänsterna är vad det är i det här alltså. Och det är inte mycket att säga egentligen alltså. Det verkar gå lite så där för det här fastighetsbolaget Evergrande i Kina helt enkelt. Lite smått dåligt skulle man kunna säga.
Det verkar som att det realiseras förluster i balansräkningarna. Man kan säga att det har uppstått en rätt så kraftig insolvens. Mm. Och den där kan ju alltså få rippeleffekter eller spridningseffekter då, som är globala. Just i det här läget också, när allting annat tajtar till sig. Det verkar jättejobbigt. Ja, faktiskt. Och det här med ja, minoritetslagstiftningar för lika behandling, alltså. Är det bra det? Vem fan kom på det, alltså? Men och hur vet man vilka som är samer egentligen? Måste det inte finnas ett sameregister då? Är inte det att institutionalisera rasismen och hålla på med minoritetslagstiftning? Men det är ju att säga att det finns någon skillnad. Är det inte det? Nej. Och de som tillhör den här minoriteten som ska gynnas av det här den positiva särbehandlingen, de säger ju inte nej, för de är för giriga. Ja. Det där är allt lite speciellt, det måste man säga. Mm. Särskild lika behandlingen. Ja, det är ju vad det är. Det är ju inte så mycket att säga egentligen. Och det visar sig att för länge sedan då så hade ett sverigedemokratiskt kommunalråd sålt hemliga uppgifter. Och det här är ju lite konstigt alltså. Det är inget brott begånget eller sådär, men det slås på ändå i Expressen om det här. Vad är syftet bakom det? Mm. Men å andra sidan så kan man i ärlighetens namn säga att det verkar svårt att se att Sverigedemokraterna är någonting annat än en tomlåda. Mm. Det kan man ju säga, i alla fall. Det är en tomlåda som går att fylla med någonting, så småningom. Det skulle man nog kunna säga. Ja, som sagt, mycket speciellt läge just nu alltså. Och det här med skallmätningar och svensk rasism och sådär, institutionaliserad rasism då. Det går man med på alltså från befolkningens sida av någon anledning. Och den anledningen, det är inte det utvecklade egna fria tänkandet. Nej, det är att man tänker rätt enligt den norm som samhället har sagt upp i det här. Mm. Och den normen är inte ägnad att gynna det allmänna eller verka till allas bästa. Nej, är den inte. Den är ägnad att skapa nytta åt enskilda vinstmaximeringsintressen. Och återigen, allt färre blir allt rikare på allt fler människors bekostnad. För den skulle någon hade missat det vid det här laget. Vilket jag inte tror alltså. Ja, och ja, vad ska vi säga om det här? FOI-expert att avstå från kärnvapen kan uppfattas som undfallenhet mot Ryssland. Finland och Sverige går med i NATO för att få skydd mot Ryssland som har kärnvapen och ofta hotar med att använda de här. Och ja, så vitt Conny vet i alla fall så har Ryssland aldrig sagt annat än att kärnvapen inte är ett alternativ som anfallsvapen för deras del. Och just den här strategiska operativa nyttan som anfallsvapen, den är svårutredd skulle man kunna säga. Vad är det, hur ska exakt hur det ser ut liksom? Ja, jag vet inte fan alltså. Och ja, å andra sidan så är ju liksom politiker som alla andra människor fullt kapabla att ljuga. Alltså kanske till och med så väl att de tror på sig själva. Jag vet inte faktiskt hur det här blir. Men det är ju klart att vi ökar ju insatserna rätt dramatiskt om vi börjar hålla oss med sånt. Alltså. Mm. Och i någon mening så får man nog anta också att vi har nog redan sånt. Mm. Så är det nog. Ja. Mm. Jag menar, det går inte att läsa någonstans vad som, om verksamhet som bedrivs i Grindsjön. Men man kan ju se att det är renat rätt mycket vatten i anledningen i alla fall. Det kan man ju säga i alla fall. Mm. Det får man nog fan säga. Ja.
speciellt alltså. Ja, som sagt alltså, det är vad det är med det här med folkbildningen. Ibland är det som man tycker att nej, men nu går det väl i alla fall klart. Nej, det blir inte så alltså. Och ja, Donald Trump, han förespår att republikanerna får kontroll över representanthuset och ja, en god chans också i senaten alltså. Jag höll på att säga, det var lite falsk blygsamhet det där, eller falsk ödmjukhet kanske, vad vet jag. Ja, det är som det är helt enkelt. Och energiexperten om tidavtalet, de förstår inte vad de har skrivit. Ja. Hur är det här med prisbildningsmekanismen för energi egentligen? Har pengar i sig en roll i det här? Priset mäts ju i pengar. Och om vad pengar är har en betydelse för vad de gör, så får man kanske inte förbese vad de är helt och hållet. Men det är ju trots allt så att om 90 öre av varje krona går åt till att betala räntekostnader för de tidigare skapade pengarna. Ja, då är det ju så liksom. Då är det inte så mycket produktiv nytta som kan skapas av de här längre. Nej. Och det är ju så att säga den, ja, realvärdeförädlade, förädlande produktiviteten som ska möta tillväxtkravet alltså. Det vill säga kravet på tillväxt för likviditetsförsörjningen av den ackumulerade räntekostnaden. Ja. Det blir ganska kort om man drar ihop det sådär. Men ja, som sagt, nu är det ju långt fler som förstår det än för 10-15 år sedan. För då var det inte sådär särskilt många, kan jag säga. Det var det inte. Och ja, det där med Elon Musk, det är ju en riktig cirkus. Och i olika medier nu så börjar man då tala om hur man ska vända upp och ner på det här med, ja, till exempel justitiedepartementet eller FBI då. Eller som vi har sagt då, vad ska vi med dem till? Det är ju så, det har kommit fram att det är ju hur korrumperat som helst alltså. Och hur blir det här nu då? Ja, Cash Patel har ju fått frågan då om han skulle ställa upp och vara FBI-chef då under Trump, om man fick frågan. Och det skulle han såklart göra. Ja, såklart. Ja, vem skulle säga nej till det liksom? Ja, jag tror inte ens Sidney Powell skulle säga nej till det. Det kanske hon inte skulle. Ja, man vet ju inte. Vet vad hon, jag vet inte vad hon gör nu för tiden. Ja, jag vet inte. Det måste ju finnas en fast hand över den där typen av verksamhet. Det är alldeles uppenbart. Det är alldeles, alldeles uppenbart nu. Och ja, det här med drivmedel och energipriser, det är ju återkommande nu alltså hela tiden. Och vi får väl se hur långt det här behöver gå alltså. Men det måste ju, som sagt, det måste till ett lidande, för det går inte annars alltså. Så länge folk kommer undan med att inte bry sig, så kommer de att hålla sig undan alltså. Det är ju det alltså. Sådär, så att ja, vi får väl se i den meningen här. Och det kommer att bli bättre här nu också, så det är inte mer med det alltså. Och som sagt, ja, 101 Airborne där, de har nu alltså börjat inspektera då. Var tar de här vapnen vägen någonstans? Och det känns väl någonstans också som att det är nog ingen som motsätter sig det på det viset. Nej. Det är det nog inte, nej. Ja, vem kontrollerar Nasdaq då? Eller kontrollerar det i vart fall Nasdaq alltså? Gick lite dåligt med driftsäkerheten där, tror jag, häromdagen.
Mm. Vad kan det bero på? Och det här med ekonomin alltså. Och Biden. När de här faktagranskarna på Twitter säger att Joe Biden är en lögnare. Mm. Ja, då håller det på att koka ihop det i alla fall helt säkert. Så mycket kan vi konstatera. Och ja, Europa och USA undrar hur länge USA kommer att stödja Ukraina, skriver Newsweek alltså. Mm. Och Washington har blivit ett bålverk för Kievs allierade, och om man stoppar man då hela biståndsflödet kommer hela västblocket snart att tröttna på konflikten. Ja, Europa spelar en sekundär roll i konfrontationen, och detta är ett stort problem, för på grund av dess geografiska läge kan det som händer i Ukraina påverka dess säkerhet. Därför uppstår frågan, när kommer den politiska eliten på kontinenten att vidta lämpliga åtgärder? Ja, vad kan de vidta för åtgärder med avseende på vad i det här? Vad kan de göra? De kan inte göra någonting i något som helst sammanhang. Det är bara Pissikivi som tror att, eller som håller på som han gör, alltså, och så någon till där. Men allvarligt talat, det är ju ingen som tror på dem. De är ju liksom, ja, man får ju liksom ont i bröstkörtlarna liksom, och får moderskänslor när man hör de där två lökarna alltså. Och en och annan sån jävla lirare från FOI där. Ja. Det är ju liksom jävla småtjejer att ställa till det för sig alltså. Ja. Ja. Det där är tragiskt faktiskt. Ja, och som sagt, dieselbränslet där. Mm. Nu är det ungefär 3 veckor kvar. Mm. Sen är det lite dåligt med det i USA, tror jag. Förekommer det uppgifter om. Jag vet inte. Hur ska det bli med det där egentligen? Spelar någon roll? Det blir alltså otroligt alltså hårt om uppmärksamheten på informationen nu alltså. Nu kommer det att hända många saker på kort tid alltså. Allting går ju liksom ihop alltså. Ja, det är helt otroligt alltså. Och det här med Elon Musk som snor kattlahornet, alltså kattlaluren. Vad ska de göra? Nu är det alltså uppenbart att underrättelsetjänsterna har ägnat sig åt att påverka valet. Dels genom att mörka det här med Hunter Bidens dator. Mm. Dels genom att censurera. Det är uppenbart att Facebook och Twitter, YouTube och så vidare har hållit på tillsammans med underrättelsetjänsterna, de skapar dem som, men ändå liksom. Ja. Men som sagt, det visste man ju om redan från början hur det här var. Det var som, då ska man ge sig på och bekämpa den djupa staten i den meningen, så måste man ju minst vara klart för vad det är man ska bekämpa. Det är ju så. Sen kan det vara svårt att se hur vittgående eller djupgående som korruptionen finns etablerad. Det kan man naturligtvis ha problem med. Och det innebär ju att det blir lite tidsförskjutning. Därför måste det finnas spelrum i det här planeringsmässigt. Det måste finnas handlingsfrihet alltså. Frihet i manövern. Det blir jättebra det här alltså. Och ja, som sagt, det här med Ulf Kristersson och Sanna Marin alltså. Sverige och Finland tillåter alltså utplacering av kärnvapen nära gränserna till Ryssland och medlemmar i NATO alltså. Ja, det verkar ju sådär alltså. Jag vet inte om det är exakt skitbra, men de har nog inget val heller mer än att säga så alltså. Ja, Medvedev, han betraktar Rysslands seger i Ukraina som en garanti mot en bredare global konflikt alltså. Och han anser också att västvärlden provocerar fram ett världskrig alltså med användning av kärnvapen. Mm. Ja. Det där kan man ju säga så här. Det där med anfalla med.
Ja, jag har varit inne på det många gånger här nu och ja. Och det här bygger alltså på ekonomi alltså i grund och botten. Och dölja att problemet är vad pengar gör. I förhållande till vad de är. Och att vad de är påverkar vad de gör. I en allt större omfattning och utsträckning. Ja. Det där är ju lite sådär alltså. Och som en konsekvens av det exploderar konkurserna i Sverige till exempel. Mm. Men det är, går att rätta till med lite politik. Ränta. Alltså räntenivån alltså. Löptiden och det nominella beloppet. Oavsett vad man kallar den för obligation, skuldsedel, växel, bla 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 liksom. Mm. Byter inte funktion för det liksom. Det är vad det är. Bara. Mm. Ja, fantastiskt måste man ju säga. Det här med att de här upproren, eller om man ska säga, i Iran är ja, arrangerade. Ja, som sagt. Vad utgör problemet alltså i det här? Vad utgör problemet? Vem gör vad med vilket syfte? Ja, uppenbarligen har djupa staten funnits i Iran sedan åtminstone, ja, 1953, fast naturligtvis mycket längre med oljebolagen och så här tidigare. Men om vi säger så här, i den moderna underrättelsetjänsttappningen i alla fall då, så kan vi säga att det är 53, men det är ju långt tidigare naturligtvis. Ja, telefoner och allt sånt där också. Ja. Och ja, det är ju alltid samma gäng annars. Så då, ja. EU vill ge Ukraina 1,5 miljarder euro i månaden för grundläggande utgifter alltså. Aha. 15 miljarder i månaden alltså i kronor då. Mm. När blir det dags att säga nej liksom? När blir Ukrainas fråga deras fråga? I det här. Ja, som sagt. Som sagt, det måste vara värt mer, snålkärringen där. Och ja, svenska riksbanksschamanen som kunde låna ut hur mycket som helst alltså. Ja, det där är ju lite udda alltså. Mm. Faktiskt. Och i Aftonbladet säger man att Turkiet inte alls någon demokratibild, som blir naturligtvis en succé alltså nu när det kommer fram alltså. Och nu är det ett antal skribenter då som skriver en ledarartikel då i Aftonbladet och tycker att det där är, kan du inte säga, Bildström. Frågan är ju alltså hur Ankara uppfattar det där och ja, från rakt alltså. Mm. Det här blir ju speciellt alltså. Och som sagt, vem är det som bestämmer i USA? Alltså det här med Biden ilskna till när Zelensky kräver mer. Alltså han tyckte ju mera liksom, ja. Ni kunde ju vara lite tacksamma har han ju anfört. Jag vet inte, är det bra det att säga så? Alltså, det känns det inte som att han liksom, Zelensky bara liksom skulle säga håll käften och pröjsa liksom. Jag vet inte. Det verkar skarpt. Ja. Det verkar vara skarpt läge nu på något vis. Alltså. Ja. Kan ju bli lite otrevligt det där kanske. Man vet ju inte riktigt. Nej. Det är ju så. Och det här när amerikanerna själva liksom börja säga liksom att USA kommer att förhandla med Ryssland efter republikanernas seger då, och republikanska ledaren i representanthuset alltså Kevin McCarthy har gjort klart att hans parti, om de får majoritet i mellanårsvalet i den amerikanska kongressen, kommer att ompröva frågan om att stödja Kiev respektive till och med att stoppa stödet alltså. Jag tror människor kommer att sitta i en lågkonjunktur och de kommer inte att skriva en check till Ukraina utan det angivna beloppet, carte blanche alltså. Vita huset kan inte bara hantera Ukrainas problem, som McCarthy.
Och att republikanerna inte tänker hänge sig åt Ukraina efter valet har ju pratats om länge. Mellantidsvalet i USA kommer att äga rum den 8 november och det är inte ja, det är inte länge att vänta på förändringar i den här frågan. Alltså, det kommer ju kort tid nu alltså i det här. Jag har 6 dagar kvar. Mm. Och det är klart att de här 6 dagarna innebär ju då också per funktionsmässig definition att den djupa statens handlingsfrihet, den blir ju inte större alltså, för det kommer inte gå så bra i det här valet. Det är lika inspelat som allting annat, fast den här gången så kommer det med rätt så stor sannolikhet att smälla på fingrarna direkt då om det blir något. Mm. Och möjligen får Biden sitta kvar, för det är ju klart att så all skit som ska göras är ju bra om det kan göras så att folk blir sura på honom liksom. Det är väl, ja, visst. Men det blir ju, han blir ju just en skittunna eller en bidé alltså, i det här. Ett underlivsporslin alltså. Mm. Faktiskt, och det kan man ju faktiskt minnas lite grann av tycker jag. Och ja, inflationen kom från ingenstans, säger Christine Lagarde. Jag vet inte om vi ska skratta eller gråta åt den här typen av retorik alltså. Jag vet inte. ÖB, ska vi säga, Mikael Bydén uppmanar politiker att inte sätta upp gränser för NATO-medlemskap. Det är idén att fatta kärnvapen och NATO-trupp på svensk mark. Alltså, inte heller statsminister Ulf Kristersson vill ha formella undantag. Alltså, vi kan inte, i tidigt skede innan vi ens har klivit in, kan vi inte lägga in förbehåll. Alltså, det är att skapa friktion eller låsningar, då vill vi undvika, säger underlivsporslinet alltså, med Y-front här. Alltså, då. Ja, jag vet inte. Det är ju lite udda det där. Hur har det gått med hans donna där då? Eller sket det sig på något vis? Var det så? Jag vet inte faktiskt. Men ja, vad konstigt det där i alla fall. Ja, han verkar liksom också lite grann snett ute nu på det mesta faktiskt skulle jag vilja säga. Och ja, vad ska vi ta med då i den här historien om... Kina lanserar eller skjuter upp sista delen av sin rymdstation med 3 moduler för att slutföra monteringen av en T-formad struktur. Alltså. Och hela det här rymdlabbmodulen Mengtian. Ja. Det där är som konstigt alltså allting. Mm. Och vi får ju se vad som är sant och inte sant helt enkelt. Men ju mer de håller på det, så mindre sant verkar det vara med andra saker som har varit sant förut, om man säger som så. Mm. Ja, det verkar lite udda, får jag nog tycka i alla fall. Och Elon Musk är ett hot mot Ericsson och Telia, och det är ett faktum, skriver dagens PS. Och ja, det är ju lite udda, får man nog säga, ja. Mm. Och ja, som sagt, Kristersson, han finns i många artiklar om det här med kärnvapen. Och jag vet inte, har Sverige haft kärnvapen, tror du? Har vi kärnvapen? Mm. Men vi skulle ju aldrig ha det om man inte fick, om vi inte sagt till och så. Det skulle vi inte ha. Nej. Ja, faktiskt. Turkiet anser att Sverige inte gör tillräckligt för att tillgodose de krav man ställt för att godkänna svenska NATO-ansökan enligt det turkiska regeringspartiet AKP:s talesperson Ömer Çelik. Uttalandet från Sverige är bra men inte tillräckligt bra för att man implementerar sig i Çelik på måndagskvällen. Mm. Utspelet kommer kort inför statsminister Ulf Kristersson väntas besöka Turkiet alltså den här veckan. Alltså, och, ja, vi får väl se vad han liksom... får till där helt enkelt. Och det är ju ytterligare en vinkel på den här eskalerande dramatiken. Hur händelseförloppet blir allt tätare. Densiteten stiger och ökar. Mm. Det här är väldigt, väldigt speciellt faktiskt. Och man får inte kursvårda aktier då, alltså manipulera aktiekurserna. Det är inte tillåtet bara för att man byter namn på det då och kallar det för kursvård. Styra aktier på konstgjort sätt, ja, styra det. Det kan man ju faktiskt, ja,
Det, man kan ju tycka att det skulle man kunna alla fatta, och alla fattar väl det, men man försöker ju så här med lite bankprosa i den meningen då. Och läckta dokument avslöjar alltså en chockerande omfattning på det här med disinfo, samverkan, Twitter, Facebook och sådär. Och det har man, ja, det är liksom klart nu då, faktiskt. Och ja, nu har Elon Musk tillgång till all information i den delen. Jaha. Ja. Ja, då är det ju som det är liksom, faktiskt. Det är lite speciellt faktiskt, och det är klart att det är panik på insidan av den djupa staten nu i förhållande till det. Jag blev med 6 dagar kvar till det där valet när det här så att säga, ja, det kommer att slå in via det amerikanska valet, har vi sagt 1 miljard gånger nu alltså sådär. Ja. Ja. Det är ju det. Och så att säga, underliggande till det här ligger alltså valet 2020. Mm. Ja, det här blir ju en mycket delikat anrättning. Så är det ju. Helt jävla säkert. Jaha, och väst snålar inte med kritiken mot Ryssland, men andra länder har inte bråttom att följa det här exemplet, säger Wall Street Journal. Den kinesiska ledaren Xi Jinping avser alltså att ytterligare fördjupa samarbetet med Vladimir Putin. Ett exempel på det här är det aktiva stödet från den ryska ekonomin trots hotet om västerländska sanktioner. Naturligtvis kan inte detta glädja Washington. USAs försvarsminister Lloyd Austin kallade snabbt Ryssland ett problem på grund av Ukraina-konflikten och Kina. Ursäkta, nu kommer jag en till då naturligtvis. Ja, ett Kinas hot på grund av dess önskan att förändra världsordningen. Och det är klart att om man har en hegemoni som har verkat då i evigheter alltså. Mm, något 500-tal år sådär i sin nuvarande form och tappning. Och vi kan ju konstatera då att inte Osmanska riket och inte någonting annat heller har ju kommit undan det här alltså. Det är ju bara så det är, faktiskt. Och nu bryts den här ordningen sönder och samman alltså. Och den bryts sönder och samman inifrån genom att människor börjar förstå, människor börjar engagera sig i det här. Jag väntar på den här nysningen till som ska komma faktiskt. Den brukar komma alltid 2-2. Det ska vara så som mormor i alla fall. Mm. Ja. Som sagt, lång tid. Och en hård formatering. Mm. Monumental hjärntvätt. Mm. Det är klart att det gick inte att göra lika mycket hjärntvätt för när inte informationshanteringen var tillnärmelsevis lika kraftfull. Nej. Ja, och Kina samlar landets data i ett gigantiskt system. Och då får man ju säga så här att, ja, undrar om det lagras data någon annanstans. Biometrisk dataövervakning, fartkamerorna alltså. Ja, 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 ja. Mm. Operativsystem. Mm. Det där är mycket speciellt nu alltså. Det rullar inåt alltså. Får man nog säga. Får man nog säga. Ja, allt färre som blir allt rikare på allt fler människors bekostnad. Sparekonomen Claes Hemberg är rasande över att svenska storbanker gör rekordvinster på privatekonomiskt pressade kunders bekostnad alltså. Och jag vet inte om han är dum i huvudet eller vad det här är för en larvig grej. Alltså SVD berättar att både SCB och Swedbank höjt sina avgifter för vanliga banktjänster kraftigt. Och då kan man väl säga så här, det får man väl förstå. Jag menar, det är nog ingen snack om att de måste spela boll i alla fall. De är ju redan i märket för det här med penningtvätt. Så vad finns det att snacka om liksom? Det kan man säga, så när de höjer de här avgifterna så säger det lite grann om vad ledningen i stort har för syn på framtiden för banken.
Det är ju ingen som uppskattar där, och så man kan komma att sparekonomen Klas Hemberg är rasande över att svenska storbanker gör rekordvinster. Okej? Okay. Så det är inte av naturen liksom helt självklart att efter skuldmättnad går räntan mot noll, kreditvärdigheten går neråt, kredittiderna går mot himlen och så vidare. Det här är inte självklara grejer. Och det blir inte så att bankerna kommer att göra historiskt höga vinster till historiskt låga räntenivåer. Eftersom systemet är tillväxtberoende. Så, eftersom det är enskilt kontrollerad räntebelastad skuld som utgör allmänna betalningsmedel. Och underskottet i form av räntekostnaden skapas inte i och med det nominella beloppet. Nej. Så det här är inte liksom bara helt jävla givet alltså. Nej, så är det inte. Nej. Ja, samtidigt som bankerna går urstarkt får kunderna noll eller som högst runt 0,5% i sparränta på bankkort. Ja, frågan är ju, är de helt körda i varenda jävla funktion i hjärnan? Är det ingenting som fungerar på de här? Eller är det här någonting annat? Ja, det kan man faktiskt fråga sig. Och boräntorna är bankerna minsann snabba att höja. Ja då. Och de har inte varit sena att höja heller. Alltså, nej. Och styrräntan upp, då höjer de direkt. Alltså. Ja, vilka jävla gir. Är det liksom, får man inte intrycket nästan att det här är någon form av avpopulariseringsinsatser? Alltså. Det är inte så många längre som säger så här. Ja, min, vad sa man, bankkontakt va? Nej. Vad kallar du? Min bankrådgivare eller kund, alltså där va? Ja. Och precis som att banken inte var liksom en sketen penningmånglarfunktion av billigaste snitt som var förbjudet förr i tiden liksom. Av förklarliga skäl alltså. Ja, det där är som det är alltså. Det är som sagt, det är lite att göra i den ändan alltså. Ja. Som sagt alltså, rena räntelurendrejerierna, säger han till Svenska Dagbladet. Han kräver ett stopp för det här. Just nu gör bankerna dubbla rekordvinster både på bolån och bankkonton tack vare räntehöjningarna, samtidigt som hushåll går på knäna, och värre blir det de närmsta månaderna, säger Hemberg. Hur kan han veta det då? Ja, hur kan han veta det? Ja, Kristina Sandberg, sparekonom på jämförelsesajten Compriser, som också uttalar sig i Svenska Dagbladet, har förståelse för om bankkunder är upprörda, men påpekar att det står var och en fritt att byta bank. Ja, för det där är ju liksom ingen kartell alltså. Det är bankkonkurrens i det här. Men alltså, och det skamliga är att jag liksom inte ens, det går inte ens att sitta och göra sig lustig, för det är inte ens roligt, det är bara patetiskt alltihopa alltså. Det är ju som, ja, det är intellektuell lyteskomik nu det här. Och ja, det är först vid hot om bankflytt som banken förhoppningsvis inser allvaret och din betydelse som kund. Ja. Ja. Det där är faktiskt, ja, inte dråp. Jag vet inte vad man ska säga egentligen. Det är för jävla dumt bara. Ja. Och Finansinspektionen avslutar ärenden om kreditprövningar. Alltså de avslutar undersökningen om 3 aktörer på konsumentkreditmarknaden kreditprövar konsumenter som ansöker om lån utan säkerhet. Trots identifierade brister saknas nämligen anledning att vidta ytterligare åtgärder, konstaterar myndigheter i pressmeddelande. Ja, men det kan man väl säga så här, om det här systemet är dömt att haverera på grund av överskuldsättning och så att säga insolvens i banksystemet. Ja, då får man ju vara lite trög om man inte fattar vad det blir på slutet i alla fall. De kommer vräka ut pengar så mycket det går för att hålla liv i det. Det är enda sättet alltså. Annars blir det till att börja realisera förlusterna i balansräkningarna. Det är ju så. Det här är ju lite, som sagt, ja, det står i alla fall klart när det gäller Vasakredit, Collector Bank och Marginalen Bank. Och ja, de kommer inte göra något vidare då, Finansinspektionen. Och det är klart, det är en finansinspektion med den ledningen och
till den som ska bli riksbank, som kom igen nu liksom. Ja, som sagt, i ett pressmeddelande skriver Finansinspektionen att det funnits vissa brister rörande de uppgifter som samlats in om konsumenterna, hur dessa kontrolleras samt hur de används i den fortsatta kreditprövningen. Alltså, aktörerna då rättat till bristerna och alternativt visat på åtgärdsplaner, och de har även yttrat sig till myndigheter. Fantastiskt alltså. Ja, detta i kombination då med bristernas omfattning gör att Finansinspektionen väljer att gå vidare med undersökningen, då saknas anledning att vidta ytterligare. Ja, vet man att det här ska haverera, så är det klart att då vet man ju det. Och ska man hålla det här lite stilla då i förhållande till de övriga perspektiv som måste utspela sig inom ramen för samma sekvenser eller parallella sekvensers tidsförlopp sådär. Ja, då är det ju som det är liksom. Det måste takta helt enkelt. Det är ju liksom inte så att man har missat det här på något vis. Alltså det får ingen tro bara vid det här laget. Så är det nämligen inte. Ja, och som sagt, strax är det den 8 november. Och den här Paul Pelosi alltså, ja, det där är ju liksom inte så där jättebra alltså. Mm. Det är liksom kalanka. Big time nu. Och det blir bara värre hela tiden, för varje minut som går i princip alltså. Och det här med att äta mjölmask och så vidare här hemma, det kan vi väl säga att ja, det går så där med mycket nu helt enkelt. Det kan vi ju säga. Ja, faktiskt. Det här med Grindsjön tror jag blir populärt också. Det tror jag. Helt säkert. Det kommer bli liv alltså om det här. Och ja, miljöaspekten på det här med regleringen av älvarna, det är också en grej som kommer alltså. Men det är ju mera svenskt då, nationellt helt enkelt. Ja, sådär, så att ja, det är mycket som står på lut nu alltså. Och det här med att i USA att amerikanska underrättelsetjänster och så vidare har samarbetat då med techföretagen. Hur är det i Sverige då? Ja, de har ju haft sån här liksom någon privat kanal in i Facebook och så. Mm. Har man vetat om det här från den sida som, ja, det är klart. Det är klart man har. Mm. Men varför ser det ut som det gör? Därför att man ska kunna exponera mer. Det är precis som är vax och med allt annat. Man kan inte ta Hillary första dagen och avrätta henne på Gitmo. Nej, då får man inte reda på något mer sen. Nej. De här tjetjenerna som dyker upp. Den första två ISIS-gubbarna träffas. Ja. Det är liksom inte så det funkar. Det är inte det arbetssättet man använder i de här sammanhangen. Nej, faktiskt inte. Jaha. Hemliga rapporter. Sverige är oförberett på krig och massvält. Hjälp alltså. Det är skräckporr så det heter duga just nu alltså. Och minikärnkraftverken kan vara verklighet inom några år. De kanske redan är verklighet på sina håll. Faktiskt. Mm. De har utrett nämligen var de här skulle kunna placeras alltså. Mm. Ja, det där är ju... Mm. Som sagt, och ja, det är vad det är helt enkelt. Och som sagt, det kommer alltså stjärnor att kommentera och säga, de verkar inte fungera för storskalig elproduktion. Nej. Så en atomubåt på 180 meter som gör 40 knop på ett rätt så ansenligt djup, det är rätt mycket vatten som ska flytta på sådär. Mm. Det är inte storskalig elproduktion, det är inte. Det kan man ju kanske diskutera, möjligen. Hur mycket energi det går åt för att göra något sånt, liksom. Ja, men det är ju så.
Ambassadören, kinesiska ambassadören Kui Aimin, ja, han varnar för Sverige för konsekvenser, alltså i frågan om Taiwan här, alltså. Ja, det där är ju liksom, under senare år har det inträffat ett antal saker som påverkar relationen negativt, påverkar han alltså. Ja. Det senaste din svårighet beror på ett fåtal svenskar som betaltvis lägger sig i Kinas inre angelägenheter, minns vi ju faktiskt. Ja. Och familjen Wallenberg måltavla i Kinas media i Svenska Dagbladet, kommer vi också ihåg. Mm. Är de inblandade i alla fall? Alltså, men varför säger ingen någonting, någon här i Sverige någonting? Jimmy? Va? Lite? Inte? Nej. Jag vet, jag har ju sagt det någon gång. Jag ska ju vilja se Jimmy gå upp där med handväskan liksom, och dänga den i bordet. Ja, ja. Det är som det är, alltså. Mm. Faktiskt. Och om Twitter använder CIA-skapade bottar och Facebook och sådär, men hur blir det här då egentligen? Ja. Oh. Är det okej okay det, alltså? Innebär det att svenska Facebook eller och sådär då supportar den här typen av verksamhet? Eller hur ska vi tolka det här? Egentligen ens. Ja. Ja, jag vet inte. Det kan ju vara svårt, alltså. Mm. Det är mycket svårt att uttala sig om hur det kan vara då, alltså. Och som sagt, det här med att sitta och vänta på sarorna där, alltså. Mm. Ja, vi är liksom där med, vad är det underliggande, alltså? Och det här med att klära det här med guldet då. Då ska det väl fysiskt flyttas då där. Så. Alltså själva... Den mekaniska funktionen i de här monetära enheterna som vi har nu, alltså. Mm. Och så tänker man sig då att man då ändrar sig så principvärdet på det här betalningsmedlet då. Mm, principalvärdet, alltså. Mm. Och då måste ju det där principalvärdet följa med valutaenheten på något sätt. Eller hur ska det här, eller ska det vara en clearing? Nu är det ju så att det blir en clearing i det här, i någon form av övergångsperiod när folk, ja, kommer ju tycka att det här är liksom märkligt på något vis och så vidare. Mm. Det går ju ut på att få folk att förstå liksom att, men, nu har du jättemycket av den där saken liksom, då kan du ha det som värde. Fint, här då. Ja, sådär. Ja, och som sagt, underlivsporslinet, han var väldigt förargad på Zelensky för det här med, ja, det gick inte enligt manuset helt enkelt. Han tyckte det skulle vara tacksam. Ja. Och Zelensky kunde visa tacksamhet. Ja. Känns inte det som det ligger inom ramen för det här 8-dagarsintervallet också? Eller numera 6 dagar. Då. Känns som att det skulle kunna bli lite dåligt där för underlivsporslinet. Faktiskt. Mm. Det vill jag nog påstå. Och med det, kära vänner, så får vi väl anse att vi har kommit dit vi ska. Dit hem vi ska. I det här och nu. Faktiskt. Och ja, vi har spännande tider att se fram emot tillsammans. Ni är fantastiska och jag är jättetacksam över att jag får göra det här tillsammans med er. Och som sagt, vi skärper oss lite i anledning av det här med sarorna som är ute och flaxar lite här nu och tänker till lite här. Vad är det som händer egentligen när man säger att det blir så där, det kommer något magiskt, mystiskt som man inte riktigt har förklaringen på. Att man tillsätter nya betalningssystem och funktioner inom ramen för det här, det kan ju vara, så att säga, äga sin riktighet absolut. Alltså, men man får vara försiktig samtidigt som man inte börjar bli allt för fantasifull. Det måste finnas fortfarande en viss stringens och relevans i
resonemangen. Mm. Hur går det med bankerna till exempel? Mm. I det här. Kan det vara så att våra känslogrundande värderingar som vi måste förändra för att utvecklas faktiskt inkluderar till någon del i vårt fall det här begreppet pengar? Skulle det kunna vara det? Vad stod det inte att de här pengarna hade rätt mycket med den sociala välmågan att göra? Eller? Mm. Skulle det kunna utgöra ett problem just den grejen? Alltså? Kan det möjligen vara så? Mm. Ja, hur som helst. Ni ska ha det största och tack för allt som vanligt alltså. Och vi hörs då naturligtvis senast på fredag beroende på vad som händer under kvällen och morgondagen. Men ja, som sagt, det händer ju saker hela tiden så det får ju, vi ska ju ändå få in det vi ska få in och då måste vi hinna samla ihop det. Så det, så får vi köra kortare då. Ja, och oftare. Ja, men det är en annan variant. Så vi får se hur det blir. Men dock senast fredag så önskar jag er en fantastiskt trevlig pig lördagskväll då. Ja, och så hörs vi alltså senast på fredag. Hej!